Så det här är alltså det sättet som jag fick lära mig räkna parenteser på. Det är helt enkelt så att man tar den första gånger den första. Och det här blir då 3 gånger 5 är 15 och sen har vi x i kvadrat. Så vi har 15 x i kvadrat. Sen tar vi den första gånger den andra och då måste vi komma ihåg att där har vi ett negativt tal. Så då har vi 3x gånger minus 2. Då har vi minus 6x. Sen tar vi den andra gånger den första. Och då har vi 40x. Och sen har vi den andra gånger den andra. Och då har vi minus 16. Sen kan man förenkla den här då och skriva 15x i kvadrat plus 34x minus 16. För här har vi minus 6. Minus 6 plus 40x. Det blir 34. Så, det här är det nya sättet då som jag vill testa lite grann. Och då ser ni här att jag har den första parentesen här uppe. Och sen har jag den andra parentesen här nedanför. Sen gör jag om samma sak. Första parentesen. Och sen har jag den andra parentesen. Den har jag skiftat plats på enheterna i parentesen. Observera då att hela den här negativa tvåan följer med i sin helhet. Sen är det bara att räkna uppifrån och ner. Vi börjar här med 3 gånger 5 är 15. Och sen har vi x i kvadrat eftersom vi har x gånger x. Sen har vi plus och minus, alltså ett positivt tal gånger ett negativt tal. Och då får vi ett negativt svar, det vill säga minus 16. Går vidare till nästa sätt. Då har vi 3 gånger minus 2, alltså ett positivt tal multiplicerat med ett negativt tal. Då har vi minus 6. Och sen hade vi ett x där också som följer med. Sen har vi två stycken positiva tal. Då vet vi att svaret kommer att bli positivt. Och det kommer att bli 40x. Sen förenklar vi det här. Precis som tidigare så kan vi förenkla de där två. Så att vi får totalt 15x i kvadrat minus 16 plus 34x. Toppen!